kunna se på detta. Ja, ja. Det är ju ett hål. Ja, det är ju hur stort som helst här. Det ser ju inte ut bara som att det har varit en tension. Där ser vi fem. Den är helt intryckt. Vilken sida har hon haft slagsida på när hon sjönk? Nej, hon får slagsida mot styrbord. Ja, och det är styrbordssida vi kollar på nu. Så det är styrbordssida, och jag menar, det är liksom... skulle det vara ett hål någonstans i båten så skulle det ju vara här då, i och med att hon ligger helt... Satellite 40 meters off. Den är ju lång också. Går ju upp riktigt. Oj.